Oh, pew, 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 pew. Pew, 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 pew. Let's go simple. Ja, hej, tjena. Eller tjena. Jag bryr inte mig, jag söker och samtalet. Jag går illa tag. Men vad han säger att jag rör munnen. Jag råkar komma in i. I alla fall. Så är det glas. Jaha. Det här är omöjligt att komma till 100. Omöjligt att komma till 100. Men va?